Sen en gammal kompis till dig, Peter, som har varit tränare också. Han är expert i C-more nu, men jag är väldigt omtyckt. Niklas Wikegård. Han håller alltid sig lugn. Ja, vilket klipp har du valt av de 1000 som finns? Precis. Ska vi ta och titta? Ja. Vi kikar. Två frågor är nu. Vilket är TV4 en pisskanal? Det är därför jag ska kryssa tåget. TV4 är en piskan, och det är därför jag tycker det är så tråkigt. Säger rakt in i kameran. Välkommen till jobbet, Niklas. Såg du blicken där när han skulle bestämma sig om han skulle stanna eller inte? Ja, ah, fantastiskt. Ah, underbart, Niklas Wikegård. Ja.